Inger Öst är ju en del av den legendariska svenska spelmansfamiljen Öst. Har ju även varit med i Family Four och sådär och har en lång karriär bakom sig. Nu har hon gett ut en skiva som, ja, det var länge sedan jag fick tag i en skiva som har spelat så flitigt hemma hos mig. Nämligen hyllning till Jan Johansson med Inger Öst Group. Ser ut så här. Det här är en skiva som är lika fantastiskt vacker som den är kort. Den knallar in på under 30 minuter. Hon har alltså valt några av Jan Johanssons främsta låtar från jazz på svenska. Lite folkvisor i övrigt också. Och gjort vokala versioner av dem. Några är alltså instrumentalt versionet. Alltså att de kular eller trallar eller vad man ska säga. Men många är med text. Och Inger Öst Group består förutom henne själv då på sång. Max Åhman på gitarr. Och Tobias Grenholm på kontrabas. Och Kristoffer Sjöberg medverkar också på plattan på trummor och slagverk på några spår. Och det här är fantastiska vokala ekvilibrismer på varenda spår av de 10 låtarna. Hon lyckas verkligen få de här svenska gamla folkvisorna att bli så fantastiska som de kan vara. Hon sätter melodierna främst. Och hennes mörka, varma, inbjudande röst gör att man bara vill krama om den här skivan och ha den som ett stort bomullstäcke som virar om en innan man somnar. Det här är musik som man inte kan bli annat än glad av. Och hon väjer eller inte för att ta lite tuffare tag med elgitarrer och så, till exempel i Visa från utan myra. Och vissa av visorna är vackra och andra är mera råpolerade, men det är vackert ändå på allt sätt och vis. Och verkligen en stor eloge till dessa musiker som har gjort denna fantastiska djupdykning i den svenska folkmusikskatten och som ger oss denna underbara skiva. Det här är en av de skivor som inte nog kan prisas för sin genialitet. En skiva som verkligen har gått på repeat eftersom den bara är en halvtimme lång. Man trycker på play igen så fort den har slutat om man inte har satt på repetitionsknappen på seriespelaren. Verkligen, verkligen något som man bör införskaffa om man är det minsta intresserad av svensk musik och folkmusik och svensk musikkultur och vårt musikaliska kulturarv. Rekommenderas varmt.